Tjenere, välkomna till det första kapitlet av MV2. Just nu kör vi Team Deathmatch på Skid Row. Hoppas ni tycker det är roligt att kolla när jag kör. Ja. Det ser bra här då. Oh, jävlar. Det går bra för mig. Såg jag nu det. Kom igen. Åh! Oh! Ninja. Ja. Ja, det klättrar upp den. Skit i han då. Han får vara där uppe. Åh, nej! Åh! Oh! Jag har inte dött den. Jävlar! Vad bra det går. Första inspelningen också. Vad stolt jag är. Ja. Kolla här nu, ska jag dra. Nej, ja, där dog jag. Men det gör inget. Det är bara att köra om det. Så ja. Som man säger, ge aldrig upp. För då blir det inte bra. Jag kommer alltid vara lite genvägen när jag kör Skidro. För det är min favoritbana, så jag vet ju liksom alla vägar. Jag brukar alltid ta bakvägen ut genom ett fönster när de är på någon spån. Det brukar alltid bli bäst så. För då kommer jag liksom ett bakhåll och då... Det blir ju väldigt bra faktiskt. Hoppas ni tyckte det var roligt. Hej då.